Hej. Hej. Hur är läget med dig? Det är jättebra. Ja, vem är du? Berätta lite om dig själv. Jag är Julia Kaponen. Ja. Jag kommer här från Skövde. Haha. Haha. Säg sjunga. Sjunga. Okay. Sjunga. Sjunga. Så du inte komma sjunga är för sjunga man sjunga. Vad gillar du för sorts med musik då? Pop. Ja. Och så gillar jag musikal också, men det är inte det jag ska sjunga nu. Mm. Nej, precis. Men du gillar väl musikal? Jag gillar musikal, men inte för det här. Inte för det här. Nej, nej, men det ska jag inte sjunga, så det behöver ni inte oroa er för. Om man ska säga så här, so far så har väldigt få utav dem som tycker om musikal klarat av att komma hit och inte få det att låta som musikal. Men och liksom borsta av musikal. Det är alltid lika spännande, för man vet ju aldrig. Ja, nej, det är klart. Vad tänkte du sjunga för låt? Jag ska sjunga Stone Cold. Oh, får vi höra versen eller bara refrängen? Jag hoppar in mitt i versen och så kommer vi till refrängen. Ja. Så småningom. Vi kör. I was your amber, but now she's your shade of gold. Stone Cold, baby. God knows I try to feel happy for you. Know that I am, even if I can't understand. And I'll take the pain, give me the truth. Me and my heart will make it through. If happy is her, if happy is her, I'm happy for you. Fin röst. Tack. Tycker jag. Det är ju, jag har lyssnat på den, jag älskar den här låten. Det är en jättestark berättelse och det är sjuttarna. Ja, det är det som du säger, artist-swagget. Det här som måste in med kött och blod och smuts under naglarna och allt det där. Ja, det är som, ja, det skär sig mellan musikal och artist-swagget som man pratar om. Artist-swagget, det är det där, har det där råa som måste komma ut. Och musikalgrejen, det är det där att jag har allt rätt liksom. Och det ska sitta varje kväll på något sätt. Och det är konflikt, känner jag. Tack så hemskt mycket för att du kom. Och kör hårt med musikalandet, för det tror jag mer på. Det ska jag. Ja, toppen. Hej, hej.